Jag har en liten överraskning till dig. Lite tatueringar. Okej, öppna. Första tatuering, klar! Välkomna tillbaka till med en ny video. Idag ser vi lite annorlunda ut, jag och Freddy Boy. Freddan är lite som min stil, emo. Och jag är Gloria, som ni kanske kommer ihåg. Den här videon är en fortsättning av den här lilla serien som jag har just nu. Vi står faktiskt här utanför, eller vi står bakom Gröna Lund typ. Vi ska in på Gröna Lund och ha en sån här liten kompis-date. För att den här videon är faktiskt i samarbete med Love Island, som är ett program som kommer på TV4 Play den 19 augusti. Och i det programmet så kommer ni som kollar kunna vara med och påverka serien genom att rösta via en app. Och därför så kommer ni få bestämma min dejt idag, för att liksom pröva på lite hur det känns att påverka innehållet. Så att jag kommer lägga upp massa frågor på min instastory. Följer inte ni mig på Instagram, så gör det här. Och ni kommer liksom få rösta på vad vi ska göra och hur vi ska göra det och massa sådana saker. Och varför vi är utklädda är dels för att det här är en del av den här videoserien som vi har, eller som jag har. Men också för att jag kan inte gå på Gröna Lund och se ut som jag gör, för att det är för mycket barn. Alltså jag kommer inte en enda meter, för att jag blir omringad och folk drar i en, sliter i en. Vad säger du, ska vi dra in? Let's go! Let's go! Okej, då har vi gjort första omröstningen. Skulle vi gå och äta sockervadd eller godis? Och ni svarade sockervadd, 58% versus 42. Det var väldigt jämnt. Och Freddan har aldrig smakat på sockervadd, för det är helt sinnessjukt. Aldrig. Ja, aldrig. Så det här kommer bli första gången. Och vet ni vad? Det är ingen som har känt igen mig. Nu är det någon som står och kollar på mig. Men... Vill du ha rosa eller vitt sockervadd? Va? Vilket är godast då? Jag vet inte. Ja, men vi kör på rosa sockervadd. Okay. Så gud. Åh, Freddy boy! Freddans första sockervadd. Ta bara en bit och så ät. Var det gott? Så kan man pluppa till den så här. Weird. Men så här smälter i munnen. Alltså det är sjukt att du aldrig käkat sockervadd innan. Hur fan har man missat det? Vad skumt det smakade. Ja. Tack att ni valde sockervadd, för jag är inte sugen på godis alltså. Jag och Freddan är lite sugna på att åka någonting. Ska vi åka någonting eller ska vi inte åka någonting? Have you met Gloria before? This is Gloria. This is me, Gloria. Vi har hittat Ben här. Ni alla vet nog Ben är. Hej. Ska vi gå och säga hej? Ska vi gå och säga hej? Jag tror inte han känner igen mig. Nej. Så här. Åh, oh, nämen! Är det bra eller? Du kände igen mig. Ja. Du gjorde det. Fan. Jäklar. Vadå? Jag tänkte att du inte skulle. Är det så undercover på Gröna? Hörde du pratar och hörde du? Men du har färgat håret, eller hur? Det är peruk. Nej, det ser jag. Aldrig i livet. Du ser att det är peruk. Alltså han kände igen dig. Jag tänkte ju såhär, Ben kommer inte känna igen mig, för han känns som en sån som jag inte känner igen någon. Jag vet inte. Det var jättekul, de har vunnit massa saker. Så vi frågade er om vi skulle köpa biljetter så att vi kan åka karuseller, eller om vi inte skulle göra det. Ni svarade på ja, så nu har vi köpt åkband. Nu ska vi åka grejer. Ni kommer få välja vad vi ska åka. Ingen är du rädd? Jag är jätterädd, jag hatar såna här karuseller. Ska vi åka Pop Expressen eller Slänggungorna? Ni bestämmer. Alltså jag är jätterädd för Pop Expressen, men om ni väljer det, då måste jag sätta mig där. Okej, Gloria, vad säger tittarna? Tittarna säger Pop Expressen. Vi kör ju så här, eftersom det är, vi orkar inte vänta så länge. Den som når upp till 200 snabbast, det är den det blir. Ja. Så Pop Expressen it is. Oj, alltså jag är jättenervös. Det var så många år sedan jag åkte den här. Oh my god! Det känns så sjukt att kolla på mig själv, jag ser inte ut som jag. Vi har precis klivit av Pop Expressen. Nu sitter vi här och tar lite lugnt. Vi har svarat på nästa fråga. Jag frågade om vi skulle åka Kärlekstunneln eller Blåtåget. Vad tror du att det blir? Jag tror folk vill se Love Kärlekstunneln. Fredde, du får sluta röka nu. Okej. Jag vill bara säga, I'm in love with Gloria. Gloria, she's so fantastic. I made my heart. My heart is pumping for Gloria.
Okej, okay, men då ska vi kolla på vad nästa resultat är. Åker vi blåtåget eller kärlekstunneln? Flest röster fick kärlekstunneln. Har du åkt kärlekstunneln förut? Du har inte det? Nej. Du har inte? Nej. Man måste bara tillägga för er som inte... Alltså jag har sagt det typ 3000 gånger, men Freddan röker inte, utan han vejpar. Det är en helt annan grej. Ja, och jag försöker sluta snusa, därför. Det är därför han vejpar. Kommer man bli någon kär? Eller vem blir inte kär i Gloria? Åh gud, alltså jag kommer leva mig in i den här karaktären. Ja, kan vi ställa en poll? Vill ni se karaktären Gloria i vår nya huset-serie? Rösta... Här uppe är det. Alltså Freddan. Det där var så awkward. Jag satt på toaletten, jag hade låst allting. Men det var någon som röck i dörren, så låset hakades ur. Och de bara öppnade dörren och bara, oh sorry. Och så bara stängde och jag bara satt där och bara, oh, okej, jag bara sitter där och kissar. Men då står vi här vid kärlekstunneln. Men nu åker vi snart. I'm so happy. Kärlekstunneln. Yes. Kolla här på alla små bockar. Stockar, vad det nu heter. Oh, beautiful. Shit, jag är helt fascinerad. Beautiful, men visst är det vackert? Han bara hänger och chillar och softar. Nej, här är vi. Nej, vad hemskt. Oh, jävlar. Vad är det nästa vi ska fråga följarna vad vi ska göra? Något lite mer fart, lite crazy. Ska vi köra typ så här, vilda musen eller kvasten? Ja. Det kan bli bra. Ja. Det blev vilda musen, jag vet inte om ni ser här. Vill du mer grejer då? Alltså grejen är det, när man har tagit ut piercingarna så måste man hålla koll så att hålen inte växer rent. Så jag måste trycka igenom det här och se så att den inte har... Nej gud, jag får inte igen den, vänta. Ja nu, vänta. Okej. Nu är den igenom igen. Men gud, den har växt, alltså vi har varit här bara i 6 timmar. Den har växt igen. Jag var tvungen att trycka igenom piercingen. Au. Åh herregud. Jag känner så här mitt hår, men peruken ligger bra ändå. Jag fick kolla i den, jag bara, peruken kommer att försvinna. Nu stänger grönan. Jag har haft jättekul ändå. Däremot, fett onödigt att köpa så här dyra band för, vad var det, 3 åk. Nej, men jag trodde att vi skulle hinna med och åka mycket mer än vad vi hann. Men det var så kaos med folk och man blev stoppad lite grann. Nu ska vi ställa en fråga till er. Om vi ska åka hem tillsammans eller om vi ska separera och skiljas åt och aldrig mer ses. Home sweet home. Är det ens någon hemma? Jeppe ska vara hemma, men det är helt släckt överallt. Han kanske har gått och lagt sig. Jeppe? Ja. Jeppe? Jesper? Lever du? Oj! Lever du? Hur är det med dig? Lever du? Klockan är 11:30. Och du sitter fortfarande och redigerar. Det här är mannen bakom redigeringen av Vildmark-serien. Det kommer ju ut ett nytt avsnitt imorgon. Det måste vara fett. Det måste vara maxat. Tomorrow. Eller ja, inte när det här serien. Då är det redan ute. Var det maxat? Ja eller nej? Är han duktig på att redigera eller inte? Ja. Och kolla. Här är jag. Vem är det? Fast det är inte jag idag. För jag ser helt annorlunda ut. Oh my god. Alltså ni anar inte hur mycket jag älskar det här. Jag frågade precis er på min Instagram vem som ska spendera ensam i mörkret i ett rum uppe på vinden tillsammans med min docka Heidi. Heidi, kom här. Har jag suttit här med Heidi hela tiden? Ja, det har du. Det är fett creepy. Du har suttit här i mörkret. Hon låg här på bordet. Hon satt här på bordet. Hon satt. Vid min plats så satt hon. Och jag har den där lampan släckt. Ja, du har suttit här i mörkret tillsammans med henne. Utan att du vetat om det. Men vi röstade i alla fall vem av mig och Freddan som skulle sitta ensam i mörkret i ett rum uppe på vinden tillsammans med Heidi i 10 minuter. Och röstningen blev... Freddan, är du redo på resultatet? Nej. Okej. Okay. Röstningen blev... 635 röster på Freddan och 175 på mig. Så det är Freddy boy. Du ska spendera 10 minuter i rummet med henne när det är mörkt. Varför är ni så här mot mig? Åh, bra, det är bra. Det är mina syskor som låter. Heidi, är du redo för det här? Jag tycker snarare synd om Heidi att hon måste spendera tid ensam med dig i mörkret. För du är läskare än henne. Ta det lugnt med Freddan nu, var snäll mot honom. Åh herregud. Åh herregud. Hur fick du plats här? Jag la mig ner. Så sätter vi Heidi där.
Vi är kompisar, va? Jag brukar vara lite sådär mot dig, provocerade, men jag hoppas att du fortfarande tycker om mig. Okej, då sätter jag tid på mobilen. 10 minuter! Japp, jag ropar när det är klart. Hej då! Är det mörkt där inne, Freddan? Jag ser ingenting, jag är bara på Gud. Det är helt kolsvart. I know, jag har varit där förut. Men det här är också läskigt. Jag sitter också, tar jag bort lampan då är det helt kolsvart här. Klockan är ställd. Freddan? Lever du? Freddy boy? Hallå? Nu har det gått 5 minuter. Så det är 5 minuter kvar, jag har inte hört någonting där inifrån. 5, 4, 3, 2, 1, 0! Freddy boy? Lever du? Åh, men fan vad det är creepy! Sluta, nu blir jag rädd! Vad gör du? Säg någonting! Nej, det tar mig inte kill you. Åh, men fan! Sluta! Åh, men fan! Oh my god! Jeppe! Sluta, Freddan! Är det här på skämt eller? Oh my god! Han är jätteläskig! Sluta vara creepy! Spring inte från mig! Jeppe! Du ska rädda mig! Freddan blev jättesugen på en drink, så jag tänkte blanda lite vatten och saft. Men jag ska ha i en hemlig ingrediens. Ska jag ha i sojan eller saften från den här oliverna, eller ska jag ha i soja? Resultatet är framme. Spadet från oliver var den som fick mest. Okej, nu ser inte ni. Så då häller vi in lite. Jo. Förlåt, Freddan. Här, Freddy boy. Jag har fixat ett glas saft. Vad gullig du är. Varsågod. Du får ingenting. Det här var inte saft, va? Jo. Var det gott, eller? Kan du hämta en hink eller något? Oh, fan, jag har ingen hink, men jag har en skål. Varsågod. Men sluta bränna. Jeppe, snälla, jag är på riktigt nu, alltså. Jag mår skitdåligt. Alltså, Jeppe. Oj, vad var det? Åh, nej! Stackarn! Alltså. Och jag får något annat, någonting annat att dricka som inte är så. Vatten. Alltså, Moa. Det är fortfarande min födelsedag. Ja, men vet du, jag trodde vi hade en dejt. Vet du, det var faktiskt mina följare som röstade på vad det skulle vara. Är det oliver eller vad fan? Det smakar oliver. Ja, det är spadet från oliver. Det är inte så att man vill inte dricka något med oliver i. Nej, I'm sorry, jag var tvungen. Du, hur många gånger har inte du prankat mig? Jag kommer hämnas på dig. Hur många gånger har inte du prankat mig? Inte många bra. Det kommer någon. Du. Jag ska klä ut något riktigt bra, alltså. Du är faktiskt rätt dålig på att pranka mig. Det har aldrig gått bra, alltså. Ditt diadem passar väldigt bra till din tröja. Det är såhär palmer på dem och så du har palm på din tröja. Mitt diadem? Du har diadem på dig? Ja! Visste inte du det? Nej, satte du på den här? Nej, det var Jeppe som satte på den. Jaha! Nej, och den matchar din tröja här med såhär... Nej, det var ingen palm. Jo, här är palmer. Jag hade ingen aning om att han satte på den. Jeppe, jag kände inte ens när du satte på den på mitt huvud. Han var helt upptagen med att må dåligt. Vad är vi nu då? Du tänkte att vi skulle kolla på solnedgången, eller? Ja. Som inte är kvar. Alltså, jag tycker nästan det här är mer creepy än vad det är romantiskt, Freddan. Det är folk här. Är det folk här? Så är det bara... Oh, shit. Det skulle kunna vara intro till en skräckfilm, vet du? Ja, I know. Men du, Freddan, det var faktiskt väldigt kul att låta följarna besluta vad vi skulle göra på vår dejt. Det var jätteroligt faktiskt. Mm.
lite kul. Och varför vi har gjort den här lilla Love Island challengen idag är just för att premiären av Love Island Sverige kommer den 19 augusti. Det är liksom en reality show som sänds på TV4 Play där ni som kollar kommer få kunna ladda ner en app så att ni också kan bestämma vad som kommer hända i den serien. Oh. Så det är lite som de har fått göra med oss idag fast det liksom på riktig TV. Det är väldigt coolt ändå tycker jag. Jag tycker det är coolt med interaktivt. Det är nästa, the next thing. Tack så jättemycket för att ni kollade idag i alla fall. Spana in länkarna ner i beskrivningen så ses vi igen i nästa video. Bye bye! Du, ska vi spela in lite snygg b-roll typ? Jag tänker med bakgrunden och så ser man att vi är här lite som avslutningsmelodi. Ja, så, lite... så det blir så fint. Ja, avslut. Ja, det gör vi. Ska vi stå eller sitta ner? Det är blött, jag har ingen lust att sitta ner. Sitta så här och hålla med en hand. Okej. Det är konstigt. Nej. Att, vi har ju haft det jävligt trevligt idag så där. Ja. Men en bra dejt brukar ju liksom kanske innehålla något mer ibland. Är det därför du filmar? Det kanske är så. Jag tänkte så här. Hur mår du? Du fick en kallsup. Åh ja. Oh, gud. Men Moa. Det är bara slita loss. Peruken och fan. Är du tillbaks nu? Är Moa tillbaks nu? Jag är tillbaka. Och jag ska hämnas. Varför bränna av dig? Vet du hur kallt det är nu eller? Det var lite taskigt det där kanske. Det var jättetaskigt. Ja men jag kände att, jag vet inte, jag hade svårt att faktiskt pussa dig på riktigt. Jo tack, jag kände det också, jag bara, vad fan håller han på med? Åh gud, min nya klänning och allting, och peruken. Ja, ni får jättegärna kommentera hur jag ska hämnas på Freddan efter det här. Det här blir payback. Hör du mina skor? Ja, tack för den.